Idag ska vi prata om The European Agenda, Gunnar Hökmarks nya skrift som jag hoppas att ni alla har fått. Och säg till annars så får ni den i efterhand. Gunnar behöver väl ingen närmare presentation, men han är moderat europaparlamentariker, vice ordförande i center-högergruppen EPPs, den gruppen inom parlamentet, och har en lång bakgrund inom Moderaterna. Och med det är också Haralampos Karestis, som är Greklandskännare och har ett förflutet inom Folkpartiet och som politisk sakkunnig för Erik Ullenhag under alliansregeringen. Så vi hoppas på ett bra samtal kring de här frågorna, och ni är hemskt välkomna att ställa frågor också efter samtalet. Så välkommen upp, Gunnar. Så vi börjar. Tack så hemskt mycket. Det är väldigt trevligt att vara här. Klockan 13 idag så offentliggörs ju Nobelpristagaren i ekonomi. Så det här är mitt sista hysteriska försök att komma med på listan. Det som jag tänkte tala om här, det är självfallet det som jag försökt uttrycka i min skrift. Men det finns ett par utgångspunkter där som är för mig väldigt viktiga. Och Jesper berörde dem lite grann. Men vi står idag inför vad man skulle kunna kalla, eller vad meteorologer kallar, den perfekta stormen. Det vill säga, det är inte alls perfekt, men det är när allting sammanfaller och skapar en mängd olika problem, så blir det ur meteorologisk synpunkt den perfekta stormen. Men ser vi på Europa idag så har vi Ryssland. Rysslands aggression gentemot andra länder. Krigföringen i Ukraina. Med allt vad det innebär för förtroendet för den europeiska fredsordningen. Vi har sammanfallet av strukturer som har funnits i 100 år i Mellanöstern. Och den flyktingvåg som det skapar. Vi har den ekonomiska krisen. Och framförallt i ett antal olika länder. Grekland är det mest tydliga och uppenbara exemplet. Men det är också så att Europa som sådant har ett långsiktigt tillväxtproblem i en värld som växer väldigt snabbt. Och så har vi främlingsfientlighet. Vi har en växande motvilja mot samarbete över nationella gränser. Vi har debatten om Storbritannien. Och vi har debatten om hur länderna i sydöstra Europa fungerar när den gemenskapen sätts på prov. En mängd olika saker som sammanfattar sig i det man kan kalla en perfekt storm. Jag är helt övertygad om att Europas enda sätt att hantera detta är att vara så pass ekonomiskt stark så att man kan vara ett globalt ledarskap, att man kan vara ett föredöme, att man kan säga så som man gör där verkar det fungera. Jag vill gärna säga att den enkla utmaningen är väldigt viktig. Det vill säga att människor runt omkring i världen kan titta på Europa och säga så som de gör med öppen ekonomi, öppna gränser, konkurrens och öppna samhällen, så det fungerar. Men också för att vi ska kunna ha den ekonomiska kraften att genomföra den klimatpolitik, den politik för att skapa fler jobb. Alltihopa kokar ner till att vi måste ha en ekonomi som fungerar, som kan vara i ledningen. Lyckas vi inte med det så kommer vi att vara på efterhand. Då blir det större utrymme för extrema krafter. Det blir större utrymme för de som vill utnyttja arbetslösheten som en grogrund för sin propaganda. Det blir större utrymme för de som helt enkelt tycker illa om andra och vill finna en bra skäl till att skylla på dem. Och det blir större utrymme för regimen Putin att bedriva pådrivnings- och påtryckningspolitik gentemot enskilda europeiska länder. Och det blir större utrymme för i grunden alla de dåliga krafterna. Och ändå behöver det inte vara så. Det finns i boken ett enkelt sifferexempel som visar i den globala utmaning vi har. Med alla de hot som finns där mot säkerhet och en mängd andra fundamentala institutioner. Så är det ett sifferexempel som jag gärna vill att ni kan komma ihåg. Och det är att Europeiska unionen och USA har tillsammans en bruttonationalprodukt som närmar sig 40 triljoner dollar. Det är väldigt mycket.
Kina, och av det så är för övrigt Europeiska unionen den större ekonomin, vill jag gärna säga. Så att varje gång man talar om att USAs president och Kinas ledare träffar varandra och därmed de två största ekonomierna, har man fel, därför att de är nummer två och nummer tre. Europeiska unionen är nummer ett. Hur många nollor är det? Ja, det är alldeles för många för att jag kunna räkna upp det här nu. Men det jag kan lova dig, det är många. Och så det är nästan 40 triljoner dollar. Och sen har vi Kina som är ungefär 9 triljoner dollar. Och så har vi Ryssland som har fallit under 2 triljoner dollar de senaste åren. Och om jag säger detta så visar lite grann också vilken magnitud det finns för att bedriva en ledande politik och att skapa värderingar, standards, att påverka världen. I en värld där allt detta är så avgörande för att man ska kunna fungera som en ledande ekonomi. Men det som är Europas största problem idag är att den gemensamma politiken vi har formas inte så mycket av en gemensam agenda. Det slog mig väldigt mycket när jag och Jesper var på en konferens helt nyligen tillsammans med Institute of Economic Affairs. Att medan de marknadsekonomiskt inriktade thinktanksen ofta är väldigt starka nationellt, så finns det ingen europeisk gemensam agenda som skapar en motkraft mot alla andra krav som ställs. Det vill säga nationella krav, nationalistiska krav, ofta handlar det om bidrag eller att göra de enkla lösningarna. Det finns ingen sammanhängande europeisk agenda eller mottryck för hur man skapar reformerade öppna ekonomier. Debatten finns och den förs, och i de länder som har mer av den debatten klarar man sig dessutom bättre. Men det finns inte detta gemensamma. Det är av det skäl som jag har skrivit den här och vill ha den på engelska som en slags input och försöka skapa en europeisk debatt med människor från andra delar av Europa om vi ska kunna skapa en tankemodell för hur Europas ekonomi kan bli stark, för att vi därmed ska kunna lösa alla andra uppgifter som är viktiga. Det finns en besvärande logik som lån skapar, lånefinansiering. Det är nämligen så, och nu går jag in på nationalekonomins allra högsta nivå. Det är så att det finns två lägen, egentligen finns det tre lägen. Antingen tjänar man så mycket som man gör av med, eller så gör man av med mer pengar man tjänar. Eller så gör man av med mindre pengar man tjänar. Jag tror att jag kom med i racet nu bara inför klockan ett, bara genom detta enkla konstaterande. Och är det så att man gör av med mer pengar än man tjänar? Och nu tror väldigt många människor att nationalekonomi och samhällsekonomi är mycket mer komplicerat, så det gäller inte det. Men det gör det faktiskt. Gör man av med mer pengar än man tjänar, finns det tre olika sätt att lösa detta. Det ena är att, och det är det tråkiga men tyvärr också det mest konkreta och enkla, det är att minska konsumtionen, det vill säga att använda mindre pengar. Det här är någonting som vi allihopa har gjort mer eller mindre någon gång, åtminstone i slutet av någon månad. Det vill säga man anpassar konsumtionen till den inkomst man har. Det finns en mängd gamla uttryck i ordalspråket som handlar om detta, att rätta mun efter matsäck och mycket annat. Det vill säga man anpassar utgifterna till intäkterna. Och det rår man över, det är relativt enkelt. Man kan så att säga, oftast göra något konkret än det. Det andra sättet är att om man vill ligga kvar på den trevliga nivån så kan man öka intäkterna. Man kan, om vi översätter det privatekonomiska, man kan jobba mer, man kan jobba längre, man kan ha flera jobb, eller man kan söka till ett bättre jobb, man kan utbilda sig, eller man kan helt enkelt bli duktigare och få en högre inkomst. Så det finns en mängd olika sätt. Det ligger inte lika mycket i ens egna händer, därför att det förutsätter ju för det första att någon annan vill hösta in mer pengar i det du gör, eller att någon annan uppskattar din storhet, och det är heller inte alltid det omedelbara som händer. Det vill säga att du kan genom två mer rimliga, det vill säga antingen anpassar du konsumtionen till vad du har, eller så anpassar du dina utgifter till din konsumtion. Sen finns det en tredje väg, det är att låna.
Och då kommer man in i lånens logik. Och då tänker inte bara att lånens logik att du bygger upp skulder. För det vet vi alla. Ju mer du lånar, ju större skulder får du. Jag hoppas Nobelpriskommittén hörde det här också. Ju mer du lånar, ju större skulder får du. Men på sätt och vis, i alla fall i det korta perspektivet, det mindre allvarliga. Problemet är att när du löser problemet med för stora utgifter och för små inkomster med att låna, så är det att du gör ju inte någonting åt att du har för stora utgifter. Och du gör inte någonting åt att du har för små inkomster. Jag säger inte detta i en absolut bemärkelse, för det kan hända att man gör det, men det är ändå ett sätt att slippa ta de svåra besluten. Om vi översätter på hushållsnivå så innebär det att man går ut på restaurang och roar sig lika mycket som tidigare. Och att man inte börjar söka ett nytt jobb eller jobba ännu mer. Och om vi översätter det på samhällsekonomisk nivå är det att du har samma typ av utgiftssystem, samma struktur och samma typ av bidrag utan att du reformerar strukturen i din ekonomi. Det är till och med så att i lånens logik ligger att du förstärker det som är det dåliga i den här utgångspunkten. Det vill säga, ju mer du lånar, ju mer går det till att finansiera de gamla strukturerna, de gamla sätten att fungera, och de cementeras fast ännu mer. Samtidigt som dina utgiftsstrukturer cementeras också ännu mycket mer fast, därför att du till slut får känslan att de är orubbliga, det är ingenting man kan göra någonting åt. Och där är lånets logik den allra allvarligaste. Och där skulle jag vilja säga att ett av de stora problemen i den stora europeiska scenen är att vi har allt för länge löst problem genom att låna. Man brukar då säga, jag berörde det innan, att många anser att den här enkla hushållsekonomiska läran inte gäller på samhällsekonomier. Och det beror på att när väldigt många nationalekonomer samlas, jag nu känner att nu kommer jag ut ur listan här, så blir det en massa krånglighet och en övertro på någonting. Och då har vi bland annat keynesianismen som byggde på det här att om man bara stöter in mer pengar så kommer ekonomin igång. Det ligger säkerligen mycket sanning i det. Det är bara det att det bidrar också till, som jag pekar på, att det förstärker den dåliga utgiftsstrukturen och det innebär att man inte ändrar på den dåliga inkomststrukturen. Men även när det mer eller mindre fungerar så innebär det likväl att någon får finansiera någonting som någon annan får. Så att det är inte så att det går utan att det drabbar någon. De som sparar pengar brukar normalt förlora på att man skapar inflation. Och de som inte sparar pengar brukar tjäna på att inflationen äter upp pengar. Det är ett gammalt välkänt tema. Så det är ingenting som går skadelöst. Det är bara det att när nationalekonomer och politiker satt sig liksom i den höga hästen, så har det aldrig varit ett problem, utan då har man liksom spelat med ekonomin och sen så har det gått bra eller gått dåligt. Oftast har det gått dåligt, men ibland kanske det har gått bra, i alla fall på kort sikt. Men när det gäller gentemot andra länder gäller det nästan inte alls. Och det stora problemet med den europeiska ekonomin är att väldigt många länder har haft underskott, inte som vi brukar tala om det i svensk ekonomi, nämligen offentliga underskott, utan underskott gentemot utlandet. Och lånar du pengar gentemot från utlandet, då har du en helt annan situation. Återigen, om jag översätter på den privatekonomiska basen. Om man lånar från sina föräldrar så går det rätt bra, rätt långt om. En del kan se det som en förtida inteckning i ett kommande arv och så vidare. Så att det, liksom, det ryms inom familjen. Men lånar du från banken, om jag översätter så att säga, utlandslånet med att låna från banken, så tenderar banken inte vara lika förstående som mamma och pappa. Och utlandet är inte lika förståeligt som spararna och spenderarna i den egna interna ekonomin. Och det långsiktiga vi har sett är att väldigt många länder löste sitt problem med för höga utgifter, för låga inkomster, genom att inte lösa det problemet utan genom att lånefinansiera, att allting skulle fortsätta och fördjupa de dåliga strukturerna. Där har vi Grekland, Spanien, Italien, Portugal, Frankrike, även Irland. En del av dem brukar säga att men de hade ju stabila offentliga finanser. Spanien till exempel, även Irland. Ja, men man lånade i en omfattning som ledde till att det blev mer konsumtion och som inte stod i relation till den egna interna tillväxten. Och då blir det till slut bubblor och det blir till slut ett underskott som äts in eller skjuts in i den offentliga ekonomin. Som ett sätt att lösa detta så har vi sett
ett antal olika länder. Väldigt många länder har gjort någonting åt de här problemen. Väldigt många länder har faktiskt gjort någonting åt att man använde för mycket pengar och hade för lite. Några av våra grannländer i Baltikum är väldigt tydliga exempel på detta. Tyskland och Sverige var under lång tid exempel på att man inte ens hamnade i det här problemet. Man höll kontroll på de offentliga finanserna. Och andra länder förändrade politiken till slut. Storbritannien, Portugal, som vi nyligen såg, fick ett stöd där den sittande regeringen fick ett betydande stöd. Och andra människor har fortsatt med lånens logik. Och där finns en farlig grej, därför att väldigt många tänker så här, och det här är inte så, det är ingen som tänker det exakt utrerat som jag nu beskriver det, men om vi ändå bara fixar lite billiga pengar så kanske det startar igång så att vi inte behöver göra de svåra grejerna. Och det intressanta är att i politiken så är de svåra grejerna, om man nu måste göra de svåra grejerna, det är alltid att dra ner på utgifterna. Men det är svårt, men det är ändå lättare än att genomföra de reformer som leder till att man får mer tillväxt. Alltså det är lättare för en regering att minska bidrag, men det är svårare för en regering att riva upp, ja, jag ska bara nämna, förändra arbetsmarknad eller bostadsmarknad. Eller om vi tittar på andra länder, inför konkurrens på taxisidan. Eller inom område efter område. Där är intressegrupper ännu starkare. Och det leder till att lånens logik leder till att de här förändringarna kommer längre och längre tillbaks i det hela. Det finns någon förhoppning om att billiga pengar ska kunna lösa de här problemen. Men antingen i form av fortsatta underskott. Som jag pekar på i den här skriften i all enkelhet, att om det vore så att stimulanser via underskott skulle fungera, så skulle ju Grekland, Spanien och Portugal vara några av de mest expansiva ekonomierna. Det vill säga, om den här i vulgär, jag tror inte att professor Keynes skulle hålla med mig att det är en rättvis beskrivning, men för tanken att man ska stimulera ekonomin genom underskott, om det hade fungerat så hade dessa ekonomier varit de främsta. Medan de som hade haft balans, det vill säga inte stimulerat sin ekonomi, de hade varit de som släpat efter. Men sen finns också tanken att man genom att göra pengar billigare, det kallas kvantitativa lättnader, eller det kallas i Sverige negativ ränta, att det är ett sätt att lösa problemet. Men då är vi tillbaka där igen, att då tror vi att vi löser problemet med bristen på investeringar, bristen på jobb genom att göra pengar billiga. Men det som då händer är ju att det blir så billigt att köpa tillgångsvärden. Det vill säga, då rusar i tillgångsvärden, då får vi bubblor. Jag tycker det är nästan ironiskt hur Riksbanken ena dagen kastar ut pengar och ber att folk ska köpa så mycket som möjligt. Och sen när de märker att de jävlarna gör det. Det vill säga, köper bostadsrätter eller villor, så ska man bromsa åt dem. Och vi är möjligtvis på väg in i en bubbla, inte på grund av att människor vill bo eller att människor har råd att investera, utan på grund av bristen på bostäder och på grund av att man pytsar ut pengar som det inte ställs några krav på hur man ska investera. Då ser vi också att billiga pengar är ett sätt att befästa de gamla dåliga strukturerna istället för att tvinga fram den förändring som är en nödvändig förutsättning för att en ekonomi ska bli livskraftig. Jag tror att det som är den goda lärdomen av det vi har sett under de senaste 6-7 år, det är att vi har sett att det går att göra någonting åt allt detta. Lettland, Storbritannien, Portugal, för bara ta de exemplen, har visat att om man börjar förändra och bryta sig ut ur lånens logik, så är det väldigt impopulärt, konstigt nog. För det mest populära som finns är att ösa på så man åker rakt ut i stupet, och det har jag aldrig begripit. Men det är väldigt impopulärt, men det är faktiskt populära resultat. Och därför har vi också sett att väldigt många av de regeringar som har reformerat har kunnat överleva och fortsätta regera. Om vi då tittar på den miljö som vi själva lever i, så tror jag att vi lever just i brytpunkten mellan om vi ska hemfalla åt lånens logik eller om vi ska fullfölja en politik för reformer. Jag tror att vi i Sverige, som under så lång tid har haft
ett visst ekonomiskt ledarskap, både när det gäller stabila offentliga finanser, sysselsättningsutveckling, men också när det gäller innovation och stora företagande. Vi ska vara medvetna om att när globaliseringens krafter nu klättrar högre och högre upp i värdeskalan, så blir vi mer och mer utsatta för konkurrens. Och i den globala ekonomin så finns det en enkel sanning, och det är att det räcker inte att vara nummer två. Därför att nummer ett finns alltid tillgänglig. Och Sverige är ett land som är väldigt beroende av att vi har väldigt många stora nummer ett. Och vi har ett behov av att välja reformernas väg. Och allt det muller och alla de debatter som vi såg både igår kväll, men också när vi ser Riksbankens sätt att göra det, handlar hela tiden om förhoppningen att kanske kan man genom att köra in mer bensin i bilen, få bilen att köra fortare. Men jag kan försäkra er att om ni har en bil som inte orkar upp för backen, så om den inte har någon bensin alls, så hjälper det att hälla i bensin. Men om tanken är halvfylld, så hjälper det inte att tanken är full, för den kommer inte gå snabbare eller starkare upp för backen ändå. Och det som är den stora europeiska utmaningen är att på gemensam europeisk nivå tänka och genomföra så att vi får den starkaste ekonomin. Då kommer vi också kunna lösa en lång rad av de andra utmaningar som vi står inför. Där slutar jag. Tack så mycket. Jag kan ställa mig här så kan vi köra igång här. Till att börja med, tack för att jag blev inbjuden här att prata om den europeiska agendan som Gunnar har skrivit om. Jag heter Harry Lampos Kratzas. Jag har tidigare jobbat för Erik Ullenhag med integrationsfrågor, och jag själv grekisk påbrå, och det är främst denna påbrån kopplat med politiska intressen som har gjort att jag har följt utmaningar som Grekland har följt. Och man ser ju, just som Gunnar nämnde, Grekland har ju varit med på en väldigt turbulent resa de senaste åren, och det finns ju många lärdomar man kan dra från Grekland, men applicera dem på ett allmängripande plan på europeisk nivå, så att man kan komma till rätta med många av de här misstagen som har gjorts då. Och om jag ska bara sammanfatta de här lärdomarna till en enda, så är det ju så här: vikten av förtroende. Hur viktigt det är att hela tiden förtjäna sitt förtroende för medborgarna, och framför allt handlar också, som det heter väldigt klatschigt, att inte bara prata men även gå, walk the talk. Att det är där man ser det som är utmaningen. För om man ska se på Grekland som ett exempel, ni kanske inte kommer ihåg det, men nu började det hänt så mycket, men för inte så länge sedan så hade vi två stora partier, ett socialdemokratiskt och ett det hette konservativt som hette Ny Demokrati, som turades om. Och hela den här krisen har ju ställt väljarna på något sätt på alerten, är att det funkar inte längre att prata om att göra reformer, utan du måste leva och genomföra. Och det har man ju ändå sett på utvecklingen. Om man går tillbaka till 2009, så hade vi valet då, fick det socialdemokratiska 44% av rösterna. I år, vi har haft två val, så har de följt ner på en nivå på 4-5%. Alltså på mindre än 6 år så har 9 av 10 väljare lämnat Socialdemokratiet. Och det handlar framför allt just det här att de har ju lovat att vi ska expandera, vi ska satsa, höja löner. Men de har inte kommit till rätta med de grundläggande problemen som har funnits i den grekiska ekonomin och som har växt fram över tid. Och det handlar ju framförallt om sådana saker som att komma till rätta med korruption, att man som vanlig medborgare inte ska behöva gå till att få vård och behöva betala små mutor för att få vården förtjänar, eller att man ska, om man går till rättsväsendet, att det inte ska ta så lång tid att få ett avtal genomfört. Det är många små saker som gör på att man tittar på att man, nej, jag tittar inte om det. Och dessutom kopplat till de här anpassningarna och saneringen som grekisk ekonomin har gjort, problemet för Grekland är, som Gunnar är inne på, att man har helt enkelt levt över sina tillgångar. Man har konsumerat mer än man har dragit in, och man har ju gjort det enkla, som är på något sätt att skruva ner på utgifterna. Man har gjort en väldigt brutal, skulle jag vilja säga, en anpassning. Man har haft 2009 ett underskott på 16%.
Och på bara några år har man ju vänt till ett blygsamt överskott. 2014 var det 0,8 som det primära överskottet heter. Och det har ju betydligt i klartext. Man har ju skurit ner på löner, skurit ner på pensioner. Folk i offentlig sektor har blivit sparkade. Arbetstider har förlängts, pensionsåldrar har höjts. Man har gjort allt det här onda på något sätt. Men man har inte tagit tag i de här problemen som kan höja intäkterna. Framförallt se till att folk kan få en pension. Och det handlar ju återigen om förtroende. Litar jag på att jag får en bra kompetent prövning i rättssystemet? Nej, det tar alldeles lång tid. Om jag de här skattepengarna, ska jag betala in skatt? Det är en annan fråga i Grekland. Om inte de används på ett bra sätt och med mera. Så det har ju, problemet har ju varit just det här att hur ska man få ekonomin att lyfta? Hur ska man få vanliga människor att våga investera? Att är det här ett land som jag vågar spendera tid, pengar och kapital för att i framtiden få en avkastning? Det har man inte riktigt vågat ta tag i bland annat. Och det är ju det som är grundproblemet är. För i Greklands fall är ju behovet uppenbart. Det behövs utländska investeringar som kan få landet att komma upp på banan igen. Rent ekonomiskt sett då. Och då märker man där att gör man inte det så blir det ju väldigt enkelt för ytterkanterna, populistiska partier att dra nytta på det. Det är så väldigt enkelt. Men titta, de här partierna, du har fått tappat jobbet på grund av det. Du har fått sämre pension, mindre inkomster och så vidare. Vi gör annorlunda. Och då har man på extrem höger sida, det är helt enkelt utlänningarnas fel. Hade inte de haft den här politiken så hade du fått ett jobb och det beror på EU. Eller att på extrem vänster, det är på EU. Titta vad de här, de har ju tvingat på oss en massa nedskärningar. Då är ju väldigt, spelar man dem enkelt och då gör det man ju på andra sidan en populism där. Och då ser man ju ändå att man från land till land, det är inte bara i Grekland man har sett det här utan man har sett andra läger dragit lärdom. Vi har ju i Spanien har vi Podemos till exempel, i Storbritannien har vi UKIP som visar på just där. Och då kommer man någonstans till en problematiken som vi behöver att ta tag i om man gillar reformen. Det handlar inte bara att när vi behövs reformen, det behövs, men man måste också kunna på något sätt förankra och framförallt förklara varför vi får ut av de här reformerna. Vad vinner vi på att göra det här? Och det handlar väldigt, ibland kan vara väldigt enkla fall. Jag kan ta ett Grekland återigen som ett exempel. Grekland spenderar ungefär 2,3% av sin BNP på läkemedel. Snittet är någonstans 1,5%. Det betyder att Grekland ligger ganska långt över vad EU-snittet ligger. Och det finns väldigt enkla saker man skulle göra där. Och en sån enkel sak är just det här. Förskrivningen av läkemedel till, istället för att skriva ut varumärkesskyddade eller byta ut dem mot mer generika, alltså likvärdiga läkemedel som har samma medicinska effekt. Och det skulle ju bara en sån grej betyda att titta, ni får samma läkemedel men billigare pris plus att ni sparar pengar till som kan användas till annat, till exempel fler lärare, infrastrukturprojekt. Där någonstans är ju där utmaningen finns för politiker och förklara och våga framförallt handla om att våga utmana i många fall särintresse. Det här fallet är exempel apotekare som ser att då får de mindre intäkter. Hur ska man, vågar man politiker? Det är dilemmat för många greker så väl är just det här att man vågar inte stöta sig med sina väljare utan man har gjort det väldigt enkla här. Ofta har man varit utläsna att vi anställer lite fler inom offentlig sektor. Det behöver inte vara fel, men ibland behöver man tänka, men vad ger det för nytta? Och det är den nästa utmaning också just det här. Vi pratar om problemet med lån. Det behöver inte vara fel med att lån, men då måste man se till att man använder dem på rätt sätt. Till exempel infrastrukturprojekt som kan hjälpa till att höja tillväxt. Eller kanske satsning på att höja humankapital. Sådana saker, men att bara använda, ta exempel i Greklands fall, att vi höjer löner utan att man får motsvarande produktivitet, då hamnar man ju väldigt lätt i den situationen som Grekland har hamnat i då.
Så det är ju nästa lärdom, just det här att vara konsekvent. Inte bara att ha konkretisera, utan våga vara fram här, för det kommer ju få en reaktion. När väljarna är med sig, inte bara på apotekar utan grek som man lär om, rederibranschen, bönder som får se sina subventioner bli indragna och även andra privilegier försvinner. Grupp efter grupp finns ju de som kommer få det svårare, och då är det ju problemet där just, man vågar man, för då kommer ju de att kanske rösta på något annat parti istället. Och då är det där som är verkligen utmaning. Våga vara konsekvent på vad man förklarar. Man har ju nämnt just det här, de baltiska länderna som ett exempel. Och det, har de, det finns ju mycket att säga om just Baltikum, men ett bra exempel just är att de har varit bättre på ledarna där att förklara what's in it for me, som heter. Vad får vi alla gemensamt ut av att göra det här? Vad är visionen? Och framförallt är det så här, som jag sa i början, allra första början, att vi gör det här och det här för att vi ska nå det här och det här, och på så vis gynnas vi alla. Där är den kommunikativa utmaningen som vi gemensamt här i Europa har att fundera över. Hur löser vi de här utmaningarna då? Och det är väl någonstans där borta jag kan bidra till den diskussionen, om man tar Grekland som ett exempel på. Det finns mycket säkert annat också, men jag kanske ska avrunda där, just där att påpeka just det här. Att vikten av förtroende, men vikten av att ständigt förtjäna det här förtroendet. Så, tack. Tack så mycket. Jag tänkte vi kan väl ta vid den diskussionen egentligen. Jean-Claude Juncker, som nu är ordförande för EU-kommissionen och tidigare var premiärminister för i Luxemburg, har ju sagt att vi vet alla vad vi behöver göra. Vi vet bara inte hur vi ska bli omvalda när vi gör det. Eller när vi väl har gjort det. Kan man bli omvald på det här som du föreslår i din agenda? Du har ett rätt långt avsnitt med olika reformförslag som du inte gick in så mycket på i din presentation. Men det finns ju en rätt lång rad av reformförslag. Kan man bli omvald på dem? Ja, därför man blir omvald på det man uppnår. Inte på det man gör. Alltså om vi gör en liknelse utan att förlora oss i metaforernas djungel. Om ni ska åka bil från Stockholm till Malmö och han eller hon som ska köra bilen är väldigt omständig i macken. Tankar och kolla olja och byter vindrutetorkar och titta på däcken. Så sitter man och blir rätt otålig. Och tycker nästan man tappar en halvtimme eller någonting sånt där, vilket ju, man kan tycka är förödande. Men man kommer fram. Men däremot om det är någon som säger, vi kör. Men har du tankat bilen? Det räcker säkert. Och sen så kör du fort som tusan, så du kör av diket i Jönköping och tanken är tum. Det är mycket mer impopulärt att stå och greja med bilen. Men du kommer fram. Och du kommer vilja åka med den personen som fick fram det till Malmö. Men inte han som körde i diket i Jönköping. Det var rätt roligt så länge det var, så att säga. Men mer än så var det inte. Och samma gäller i politiken. Det vill säga, får man ner arbetslösheten, får man upp jobben, får man in intäkterna, så märks det. Om man inte gör det så tvingas man till den verkliga åtstramningen. Det vill säga, i Grekland har man ju sluppit den allra värsta åtstramningen tack vare lånen från EU. Hade man inte haft dem hade man inte haft några pengar alls. Och det är den dikotomin som vi från vår sida måste bli mycket bättre på att förklara, att det är resultaten som räknas. Dessutom har Jean-Claude Juncker fel på den här punkten, därför att de regeringar som har blivit omvalda i Europa har nästan alltid varit de reformerande regeringarna. Mm. En följdfråga på det är ju, Anders Borg skrev en artikel i våras om, också på detta temat, hur man genom det bedriver reformpolitik och hur man blir omvald. Och hans råd var att man skulle hålla det enkelt och göra det tidigt i mandatperioden. Just för, som Gunnar är inne på, att de reformer man gör ska hinna få effekt. Problemet med många av dem, en del av dem, det du föreslår är ju, kan man göra själv. Till exempel utgiftsminskningar. Det är väl ofta därför det har blivit, det, fokus har hamnat på utgiftsminskningar. För det är någonting som man äger själv. Däremot att utmana särintressen, att avreglera marknader som i Sverige, som bostadsmarknaden, är betydligt svårare. Och vi har mandatperioder på 4 år, 5 år. Risken är att man inte hinner få se den här effekten av sina reformer. Om de är mer komplicerade och de tar längre tid att genomföra. Hur ska man
kunna genomdriva de här, de svåra reformerna? De som inte de som utmanar starka särintressen och som inte omedelbart ger effekt. Och många av dem, det du tror upp, är ju just kring produktivitet, utbildning, forskning. Det ser man ju inte på ett års sikt eller två års sikt, effekterna då. Nej. Men jag tror det beror väldigt mycket på vilken tankemodell man använder eller vilka glasögon man har eller vad man än vill använda för sätt att beskriva det. Det vill säga, jag tycker att bostadsmarknaden är ett rätt bra exempel. Sen hyresregleringen infördes efter andra världskriget slut har Sverige befunnit sig konstant i bostadskris. Och decennium efter decennium har de fått liksom en höjdpunkt. Jag menar, en klassisk sak i Tage Erlanders svar till om det var någon av de trionerna. Vilket råd skulle du ge till ett... Gunnar Sträng. Det var Gunnar Sträng. Ja, jag hävdar att Tage Erlander, men låt oss inte förlora oss i den diskussionen. Vilket råd skulle du ge till ett ungt par som söker bostad i Stockholm? Och så sa han, ställa sig i bostadskö. Och så har det fortsatt 50-tal, 60-tal, som det här var, 70-tal, 80-tal, 90-tal, 00-tal och så 10-tal. Och likväl säger väldigt många, vi måste värna om hyresregleringen. Därför att på något sätt så är det uppsåtet som fortfarande förräknas istället för resultatet. Men jag skulle vilja påstå att det finns få sektorer i Sverige som är så övertygade om att man bör förändra som bostadsmarknaden. Inte minst nu. Och då handlar det om vilken tankemodell. Så jag tror att man måste alltid gå till botten. Jag menar, det som Timbro egentligen gör med fria marknader, personlig frihet, öppna samhälle. Det vill säga, det är en ansats som är det som skapar förutsättningar för det andra. Men så länge man tror att det är politiker som kan lösa bostadsbristen så kommer man också mer eller mindre indirekt eller direkt försvara den reglerade bostadsmarknaden. Och så kommer politiker lova att vi ska bygga 100 000 nya bostäder de kommande 500 åren. Eller någonting annat. Och folk kommer tycka att man alldeles för lätt och okritiskt accepterar detta. Utan jag tror att man måste vara mycket tydlig med att en tankemodell av ett gammalt slag inte längre fungerar. Då blir det också större utrymme för att peka på problemen och förändringen. Ser du den bland dina kollegor i Europaparlamentet? Ser du den insikten bland... Inte, det finns ju en del extrempartier som vi vet som har en annan tankemodell. Men bland dina kollegor i EPP till exempel. Finns det en medvetenhet om reformen, behovet av reformen? Finns det en medvetenhet om behovet av tillväxt? Utmaningen och produktivitetshöjningar och så. Ja, det är väl liksom, europeer är som alla andra människor, liksom svenskar. Ja. Det vill säga, ser vi det problemet här? Jag menar, jag tycker det är förunderligt att vi fortfarande tycks anse att det är heligt att ha en reglerad hyressättning i Sverige. Jag ska ta ett mycket enkelt exempel. I Bryssel så är hyrespriserna inte reglerade. Men taxi är reglerat. I Stockholm är taximarknaden avreglerad, men hyresmarknaden är reglerad. Gissa vilket som fungerar i Bryssel och gissa vilket som fungerar i Stockholm. Och detta är så tydligt. Men jag tror att problemet är nog inte enskilda människor. Därför att det finns mängder med förnuftiga enskilda människor, både i Europaparlamentet och i Sveriges riksdag och inte minst här idag. Men det viktiga är vilken tankemodell som vi kan luta oss bakom, för den styr så väldigt mycket. Och vi har fortfarande en tankemodell som säger att om man bara stöttar efterfrågan så fungerar ekonomin. Och om man bara reglerar enligt detta så byggs det bostäder eller så kommer jobben. Trots att vi har sett så många gånger att det inte är det. Och där sitter vi fortfarande fast i vad jag skulle vilja kalla liksom ett gammalt keynesianskt tänkande. När jag läste nationalekonomi så fick man lära sig att nationalekonomin skötte man som en bil. Man gasade när det behövdes och sen så höll man igen när det inte behövdes. Man chokade när bilen inte startade och så startade den. Det är bara det att om ni har tänkt på det att bilar idag chokar man inte längre. Och samma sak gäller med ekonomin. Det vill säga den är mycket mer i en global ekonomi, mycket mer beroende av utbudet. Det vill säga det är inte efterfrågan. Och när Riksbanken idag jagar inflation så gör de det därför att oljepriset sjunker. Eller att Telia erbjuder dubbelt så mycket surf
för priset. Och då blir detta till ett problem, därför att det leder ju till att inflationen sjunker. Men det är bara ett problem om vi har för lite efterfrågan. I själva verket är det så att vi har så enormt mycket utbud. Så att vår ekonomi växer utbudssagen. Och då är vi inne på en annan tankemodell. Vi säger att vi måste lämna en tankemodell som uppenbarligen inte fungerar. Och då får man mycket större tryck på det som kallas de mikroekonomiska strukturreformerna. Jag tänkte på, du var inne på Grekland och vad vi kan lära av Grekland. För det är ofta när man diskuterar den europeiska krisen så är det ju Grekland man använder som exempel. Mm. Det är alltid där de exemplen är som mest talande. Mm. Men skulle du säga att Grekland är ett bra exempel på den europeiska krisen? Eller är det ett särfall där man kan säga att Grekland har sina egna problem som inte är samma som man har i Italien, Spanien och övriga länder? Och att vi därför har förlorat en del. Genom att vi hela tiden diskuterar Grekland så tappar vi sikten på de övriga problemen i Europa. Det är en bra fråga du ställer på. Jag vet inte, jag skulle varken säga att Grekland är ett särfall eller inte. Grekland har ju, som alla andra länder, har ju sina egna unika problem och förutsättningar som skapat grund i krisen. Det man glömmer bort just det här är att ibland så tappar man sikten av det som faktiskt har gjorts och genomförts, och att man skapar grogrund för meningsförståndarna. Alltså, en bra sak som man kan påminna Grekland har faktiskt gjort väldigt mycket när det gäller sådana saker som arbetsmarknadslagstiften. Den är väldigt mycket mer flexibel jämfört med tysk nivå. Löner har blivit mer och mer konkurrenskraftiga. Det har kommit saker på plats som framöver skapar förutsättningar för att Grekland ska komma på banan. Och hade vi inte haft den här turbulenta våren och så, hade faktiskt Grekland i år haft ett andra år av tillväxt. Vi hade faktiskt blygsam mot slutet av året. Så. Och då är det väldigt lätt hänt att man glömmer bort det, utan debatten handlar ju, har hamnat, som jag har mitt intryck i alla fall, jag vet inte om det är korrekt, men Grekland har gjort för lite, när för lata och så vidare. Det är ju så här, man borde sedan samverka om, utan bara säga, men jättebra, ni har gjort det här, fortsätt göra så här, för då blir det lätt hänt att man fokuserar på det positiva istället för det bara negativa. För annars hamnar i en sån här diskussion är att man ger ammunition till andra sidan på något sätt. Men det här fungerar inte. Det fungerar inte. Det här är bara, om man ska vara raljera lite, men det här är bara typisk nyliberal politik. Och då skapar man ammunition till, som jag sa, inte bara i Sverige utan även i Ungern, Portugal, Spanien, Storbritannien, just det här att man måste tänka lite mer strategiskt, lyfta fram åtgärderna. Man kan lyfta fram sådana saker. Ja, ni har kommit skapat bättre förutsättningar eller små entreprenörskap, visserligen för en flygsam nivå, men man måste hela tiden visa, fokusera på de positiva exemplen och visa på så här. Men titta, man kan lära med Baltikum. Där har de gjort många bra saker. Det finns mycket mer att göra. Alla de här länderna, Baltikum och Grekland, har ju problem med skatteflykt. Det är en stor grej. Och saker som så kallad brain day är också en annan utmaning. Folk ser helt enkelt inte någon framtid i landet. Och det är där politiken kan göra här. Men titta, om vi gör nu här, om vi tar tag i till exempel det här med mindre utgifter till läkemedel, exempel, då kan vi satsa mer på utbildning och så vidare, som gör att men här finns det i alla fall någonting att bygga vidare på. Och det är ju, som jag sa, det är allting här om kommunikation lite också. Där behöver man tänka igenom ett bra sätt. Så bara för att sammanfatta, vad menar jag, ser det även det positiva, även om det finns mycket som behöver göras och negativa också. Innan vi släpper in frågor så tänkte jag, måste även ta upp euron, eftersom den har varit i ganska mycket blickfång. Om man tittar på, du har ganska många exempel i boken kring vilka länder som har gått bra och inte. Och i alla fall i vissa av de jämförelserna så syns det att det framförallt är länder som inte har euron som har gått riktigt bra. I alla fall inte de länder som hade euron från början. Tyskland är ett undantag. De baltiska länderna har ju kommit med, men de hade inte euron under när de återhämtade sig som mest, att säga. Hur stor del, eller rätt sagt så här, är det inte så att det är eurons fel att krisen har varit så djup och så lång? Nej, därför att, alltså jag tänkte säga att ett problem för många regeringar, det är att de har aldrig velat ta ansvar själva. Och om vi tar Grekland och inte minst Cypern, för då, det är väldigt rätt, alltså Grekland var på väg december
december 2014 så var den allmänna bedömningen att Grekland skulle idag kunna gå ut på den internationella kapitalmarknaden och låna. Alltså det är en fantastisk förändring. Men det kommer nu dröja åtminstone 5 år innan man kan komma tillbaka till det. Det vill säga, om jag får ta metaforen med Jönköping, så vad Tsipras gjorde att han fick hjälp att få upp bilen på vägen och sen så körde han rakt ner igen i diket. Och det som jag tror är ett problem är att alldeles för många är alldeles för benägna att säga att det är någon annans ansvar. Och det är aldrig ansvaret ligger här. Det är antingen det är Bryssels fel, eller det är Evons fel, eller Tysklands fel, eller någon annans fel. Eller politikerna borde lösa problemet bara över dagen. Aldrig att det är ansvaret ligger här. Och om man inte gör klar för sig att ansvaret ligger här kan man inte heller göra någonting åt det. Då väntar man ju på att någon annan ska lösa problemet. Det blir inte bättre. Grekland hade inte haft en bättre situation om de haft underskott i drachmer. Alltså gör man av med mer pengar än vad man har så spelar ingen roll vilken valuta man har. Tidigare det var ju så att det var en lätt väg ut ur problem. När man inte var förmögen att reformera så gjorde man så att man kostnadsanpassade hela ekonomin genom att låta valutans värde falla. Det är ett rätt enkelt sätt. Då behöver man inte tala om för väljarna att de blir fattigare därför att man märkte inte lika tydligt. Men man blev fattigare. Det var så att Sverige föll från att vara nummer 1 till att plötsligt bli nummer 17 i världen. Men långsiktigt fungerar inte det hela därför att ponera att vi i Europa gjorde så att alla ekonomier devalverade gentemot varandra. Ja, då skulle vi ännu mindre reformera utan vi skulle ha så att säga, en cirkel på väg neråt. Vad vi har sett är att Storbritannien som är utan euron kom i en mycket djup kris utan euron och kunnat lösa problemet utan euron. Tyskland kunde hålla sig utanför men hade en rätt betydande problem för 15 år sedan med reformerade. Portugal är på väg uppåt på grund av att man reformerar. Estland, Lettland, Litauen var allihopa knutna till euron. Så de hade inte euron men de hade den som så att säga måttstock men reformerade. Sverige har försökt ligga där men vi har ju haft en nackdel genom att vi inte är med i euron. Ett av skälen till att Riksbanken frenetiskt vill sänka räntan till under frispunkten är ju att man vill få ner värdet på den svenska valutan därför att den är för högt och Sverige får stort förtroende. Så att jag tror att det är att göra det för enkelt för sig. Men möjligtvis kan man säga att väldigt många politiker borde inte om att de hade euron. Och att det krävde sin politik och sitt ansvarstagande. Men det är inte eurons fel utan det är deras eget ansvar. Och det är mycket bättre att klargöra att det finns ett ansvar man kan göra någonting åt. För att annars kan man inte göra någonting åt problemen. Ja, alltså, jag ska bara lägga till. Alltså, i Grekland just som har varit exempel, där nationalekonomer på något sätt har haft Grekland som en slagling om Grekland ska vara med i euron eller inte. Men om man ser vad folket där har tyckt, har varit väldigt konsekvent ett starkt stöd för just att behålla euron. Och oavsett, och det är ju så där att man har egna erfarenheter hur det var innan med drachmen som tappade i valuta och, jämfört med andra. Så, man har ju varit hela tiden beredd på att genomföra de här åtstramningarna som det kallas för att man ser ju ändå vikten av att ha en stabil valuta som inte urholkar de här besparingar man har. Och det ser man även i de här baltiska länderna att ett efter ett så har de ju anslutit sig till euron. Senaste var det väl nu januari 2015 som anslöt sig till euron. Och då visar ju så här, men man måste hela tiden tänka på just det här att euron, att man inte längre kan påverka valutans värde gör ju skapar ett större tryck på att reformera och anpassa sig. Och det skapar ju väldigt större ansvar på politikerna istället för att låta valutan på något sätt bakvägen lösa problemen. Och då är det ju som sagt att då behöver man förtjäna sig förtroende och visa på att och nej, titta, vi har de här utmaningarna framför oss. Vi måste göra dem nu. Vi kommer att göra det här och det här så att du i framöver kan få ett, om du råkar få tappa jobbet, att du får ett jobb. Eller öka förutsättningar framför allt till att få ett jobb. Där är utmaningen för euron och alla länder som är anslutna till den. Tack så mycket. Då öppnar vi upp för frågor. Säg gärna vad ni heter och håll er kort. Jonas Melander, jag tänkte komma till just det här med euron. För att visst, jag menar Grekland har definitivt ett ansvar. Men om man tar Irland som ett annat exempel. Irland, det såg jättebra ut i Irland 2007.
Men det man inte fattade, det var att räntorna var alldeles för låga och Irland lånade alldeles för mycket och sen smällde det. Och det stora problemet är att EU, när man grundade euron, man har tagit in ett antal länder som inte var mogna att gå med i euron. Jag kommer ihåg euroomröstningen här i Sverige. Det som så att säga fick mig att rösta nej, det var när man sa att Grekland, tack vare euron, kommer Grekland kunna konkurrera med Tyskland. Det är så verklighetsfrånvänt så att man undrar om vederbörande debattörer vad de gick på. Va? Men det är liksom... Man, och EU har ju inte ställt krav. Problemet i EU är ju att länder kan komma med i euron och sen har man inga krav. Det är samma sak med Rumänien och Bulgarien, att de är inte med i euron men de har kommit med i EU. Och sen slutar de att reformera. Man måste kunna fortsätta ställa krav. Och sen har vi ju, apropå det här som du säger med belåning, en väldigt intressant fråga. Det är USAs belåning som är fullständigt sanslös om man jämför med nästan alla andra länder. Men de, så länge förtroendet finns där... Har du någon fråga? Nej, jag skulle vilja höra just vad du säger om kritiken mot EU och även det amerikanska. Det vore intressant bara kort om USAs belåning och deras situation. Mm. USA är ju varken med i EU eller har euro, men kan ändå skapa stora problem. Och jag tror att det är alltid bättre att se på vad är det för problem i substans. Därför att vi har alldeles för lätt att vilja skylla på institutioner istället för på det som är politiskt ledarskap och ansvar. Det som är, jag vet inte om någon sa att Tyskland skulle kunna konkurrera med eller grekerna skulle kunna konkurrera med Tyskland med hjälp av euron. Det kanske de kan inom vissa områden, men jag tror inte det har med valutan att göra oavsett. Utan Tyskland var då, är då en av världens mest ledande industriekonomi och det är inte Grekland. Och det kommer att dröja länge innan Grekland kan bli det, men det kan hända att med en öppen marknad så blir det lättare att göra det. Det är väldigt många frågor du ställer, men en sak har du definitivt rätt i och det är att Grekland kom in i euron utan att man faktiskt uppfyller kraven. Och det är sant och det är ett stort misstag, men det har också gjort med att EU är ju inte en överstat utan bygger på förtroende. Och det visar sig att man fuskar där, men det har också lett till att man numera har mycket strängare krav. När Esterna, Letterna och Litauerna kom med var det en väldigt noggrann genomgång i alla delar av att de uppfyller kraven och det tycker jag är rätt. Men återigen, det är alldeles för lätt att skylla på euron. Därför att, ta det så här. Och om det vore så att det vore bra med olika valutor, varför ska vi då inte ha fler valutor? Det finns i och för sig de som menar det, att man ska liksom ha så många valutor man vill och egna valutor, men om vi lämnar det resonemanget utan bara tänker, Norrland är ju väldigt beroende av skogsindustri. Så varför skulle inte Norrland kunna ha en norrländsk krona? Och sen Stockholm har ju en väldigt tjänsteinriktad ekonomi. Så varför skulle inte Stockholm kunna ha en tjänstekrona? Och Göteborg har en väldigt sjöfartsorienterad ekonomi, eller hade förr. Så varför skulle de inte kunna ha en sjöfartsorienterad krona? Och i Skåne klarar man sig alltid väl ändå, så varför skulle man inte kunna ha en egen krona där? Ja, det skulle bli rätt bökigt för den svenska ekonomin att utvecklas. Och istället gör vi så att man anpassar utgifter, ja det gör man inte riktigt i alla Norrlands kommuner, men det har inte att göra med valutan. Det gör man inte i Malmö heller kan jag säga. Men likväl vi har att hantera den krona vi har. Och det kan man lika väl göra inom ramen för det europeiska systemet. Problemet i Irland, det var att man inte gjorde någonting med alla de andra medel man hade. Man var så glad och förtjust av att det fungerade bra. Så man fastnade i ett långvarigt underskott i utlandet. Och tyckte det var underbart att pengarna strömmade in. Men det kunde man gjort någonting åt. Och det har vi väldigt tydligt, och vi har utvecklat de reglerna för gemensamma valutan. Att man ska också kontrollera hur den utrikeshandeln fungerar med olika länder. Men återigen, det kommer aldrig skapas ett perfekt system därför att det bygger alltid på hur vi människor hanterar dem. Någon annan fråga? Vi har ju transfereringar inom Sverige om man bara kort. Och problemet med en euron är att det är mycket, politiskt mycket svårare att skicka iväg transfereringar till ett annat land än till ett eget land. Absolut, så istället för transfereringar, förutom de transfereringar vi ändå har, vi har ju alla regionala bidrag, så det finns ju en hel del transfereringar.
och strukturfonder och mycket annat. Men det har vi istället ett krav att länder ska kunna klara sina ekonomier själva inom ramen för stabilitetspakten. Och nu vädjar jag till Nobelpriskommittén att lyssna på mig. Att anpassa sina utgifter till inkomsterna. Och det kravet har vi på alla Sveriges kommuner. De får faktiskt inte låna, utan de ska ha jämnt upp i sin budget. Sen så är det så att vi, för att hjälpa dem, har vi infört ett transfereringssystem. Det är inte alla som anser att det gynnar sakernas tillstånd, därför att antalet simhallar är betydligt fler i Skellefteå än vad det är i Stockholmsområdet. Ja, inte Skellefteå, Stockholmsområdet, men per capita är det större. Så att jag är inte säker på att transfereringarna bidrar till att generellt sett hjälpa. Sen tycker jag det finns skäl till att vi ska ha transfereringar i Sverige ändå, för att Sverige är ett land med en gemensam ekonomi, en gemensam bostadsmarknad fullt ut och en mängd andra gemensamma åtaganden. Vi har en fråga till där bak. Hej, tack så mycket. Jo, jag tänkte höra, vi hörde på Nigel Evans här i fredags om risken eller ja, att Storbritannien eventuellt ska lämna. Och han var ju väldigt, väldigt nöjd med att vare sig Sverige eller Storbritannien var delaktiga i euron och så här. Men vad har du för tankar och synpunkter kring det förestående valet i EU och vad skulle, eller i Storbritannien, och vad skulle hända om det faktiskt blev så att Storbritannien bestämmer sig för att lämna? Hur påverkar det den europeiska agendan? Det skulle vara dåligt för Sverige, för EU och för Storbritannien. Så det är tre goda argument för att de inte bör göra det. Det vore dåligt för Storbritannien därför att man skulle ändå vara en del av den europeiska ekonomin. De skulle snarare hamna i den norska situationen, det vill säga andra bestämmer över deras regelverk. Och det kan jag inte förstå. Att Storbritannien skulle vilja, samtidigt som Storbritannien med sin liberala agenda inte skulle påverka den gemensamma politiken. Jag sa till en UKIP-företrädare häromdagen att om Storbritannien lämnar Europeiska unionen och sen så får ni Corbyn som premiärminister, då kommer ni gråta och önska er tillbaka. Därför att Storbritannien kan lika lite som något annat land frigöra sig från verkligheten. Men vi skulle få en mycket sämre politisk agenda därför att Storbritannien, liksom de nordiska länderna, står för en handel, frihandelsinriktad och öppen ekonomi som grundläggande utgångspunkt, mer än vad andra länder gör. Och det vore skadligt. Och sen så är det också så att det är ju väldigt klart att om Storbritannien lämnar så finns det ju en person som kommer gladeligen öppna upp en flaska vodka omedelbart för att fira. Och det är Vladimir Putin. Därför att det finns ju ingenting han mer vill att Europa segmenteras och fragmentiseras. Och där tänder vi att glömma en annan sak, att allt det här ekonomiska samarbetet handlar ju också om att hålla samman Europa som union. Du tog upp det här med Rumänien och Bulgarien, jag håller med dig. Jag tycker de kom med för tidigt, men kanske det var i sista stund. Därför att hade de inte kommit med då, så hade vi kanske sett parallella skeenden till Ukraina där. Det har haft en ännu värre situation, så att ibland måste vi hålla hela det stora perspektivet öppet också. Men EU kanske måste kunna ställa lite tuffare krav på absolut. Det som missköts. Absolut. Och det gäller ju även, och sen har vi Tysklands överskott som också skapar problem med euron, att de har sådana groteska överskott. Ja, jag tycker det är mycket bättre med överskott än med underskott. Ska vi ta och sluta på den då? Klockan är över ett. Tack så mycket för att ni var här och tack Gunnar och Rampo. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.